Härnösand TV presenteras av Almia Möbler, Svenska kyrkan Härnösand, K-bygg och Alltid marknadsbyrå. Hej och hjärtligt välkommen till lördag 9.00 med Härnösand TV. Den här veckan lär vi oss självförsvar på Öbacka boxningsklubb. Kollar in en ny blomsteraffär som nu i helgen öppnar här i stan. Och möter en riktig hockeykille som brinner för sin sport. Självklart avslöjar vi också vem som den här veckan har fått veckans blommor. Men först lite vad som händer här i stan. Idag lördag klockan 10.00 kan du gå en grundkurs i att tälja med kniv och yxa på Västernorrlands museum. Till veckan på måndag är det extra öppet på Fritidsbåtsmuseet mellan klockan 10 och 16. Och på tisdag berättar Carl och Isabel Valte om hur man hittar frihet med en husbil med start klockan 18.30 på Sambiblioteket. Och på onsdag är det dags för en konsert då Lena Svanberg och Daniel Bingert Kvintett uppträder på Bryggeriet klockan 19.30 i jazzklubbens regi. Vidare på torsdag blir det den musikaliska teaterföreställningen Som ett jävla solsken efter Fatima Bremers biografi om journalisten Ester Blenda Nordström på Härnösands teaters lilla scen klockan 19.00. Och så lite sport. Idag lördag är det handbollens dag, vilket uppmärksammas i Härnösand. Då kommunens båda handbollsföreningar, Brännan handboll och Härnösands handbollsklubb, tillsammans med handbollsgymnasiet, ordnar aktiviteter för barn och ungdomar. Det blir matcher, tävlingar, utmaningar och tipspromenad på Öbacka med start klockan 10.00. Även innebandyn är igång. IBK spelar denna säsong i division 1 och inleder serien borta mot Torén-gruppen nu på söndag. Fotbollssäsongen börjar lida mot sitt slut men fortsätter några veckor till. Idag lördag klockan 14.00 spelar HSK mot Umedalens IF på Högslätten. Och till veckan på tisdag spelar Härnösand FC United mot Gottne 2 Moliden på Högslätten klockan 19.00. Tiden när styret i Härnösand växlade tycks vara förbi. I kommunvalet i Härnösand får de rödgröna egen majoritet. Till skillnad från förra mandatperioden där man varit beroende av Kristdemokraterna. Hur Härnösand ska styras är inte klart, men allt talar för att Andreas Sjölander blir kvar som kommunstyrelsens ordförande och kommunalråd. Samt att samarbetet med Miljöpartiet och Vänsterpartiet fortsätter. Handeln i Härnösand ökade med 6% under 2021, vilket är mest i länet. Det är HUI och Handelsrådet som varje år mäter handelns utveckling. Och undersökningen visar att den fysiska handeln har kommit tillbaka efter det första pandemiåret, då e-handeln stod för nästan all tillväxt. Framförallt är det sällanköpshandeln som ökar, då det skett en ökning med 9% här i Härnösand, medan dagligvaruhandeln ökade med 4%. Och totalt blev den ökning på 6%. Som ni vet får vi in tips på personer som vi borde träffa och få höra lite mer om. Och en av dem är 15-åriga hockeykillen Anton Johansson som brinner för sin sport. Just nu tränar han 4-5 gånger i veckan och presterar med goda resultat med Ångermanlands lag i årets TV-puck. Vi drog upp på Högslätten för att möta stjärnskottet On Ice. Jag är med i distriktet då, Ångermanland, och spelar för dem i kupper som TV-pucken, med hockeyn och så samma med fotbollen. Hur går det för er? Det går bra. Vi vann ju 5-5 i kvalet, så kan inte bli bättre. Så framtiden ser ljus ut? Ja då. Och förutom hockeyn så är det fotboll också som gäller? Ja. Hur hårt tränar du där? Ja, just nu är det lite mer hockeyn, för det är det som håller på att dra igång nu, så med TV-pucken är det. Men annars på sommaren är det fotbollen också. Vad har du för mål med sporten? Komma så långt som möjligt. Så är jag nöjd. Vad ser du framför dig då? Ja, spela en av de större ligorna kanske. Du Anton, jag tänkte på en till grej. Mm. Har du något speciellt liksom inom hockey som är din grej? Ja, men det är väl alltid att alltid försöka ge 100%. Även om man inte har sin bästa dag och så. Så alltid 100% att jobba för laget. Finns det någonting som du har övat speciellt mycket på i hockeyn? Ja, det är väl att skjuta.
Aha. Mm. Skulle du kunna visa en gång när du skjuter? Ja. Kolla här. Tack för att ni har kikat förbi. Om ni har vägarna förbi i Umeå den 3-6 så spelar vi vårt slutspel där. Hej då! Innan punkthuset byggdes så låg det bara ängar och lador på platsen. Och som en flört med historiken döps därför nya blomsteraffären på Krokvägen till just Blomsterladan. Tidigare låg butik Unik där, men nu är det alltså ett nytt företag och ny ägare. Och premiäröppningen den var igår fredag och hela helgen bjuds du på härliga erbjudanden. Härnösand TV gjorde sig ett besök under veckan för att snacka med gänget som sprider den blomstrande energin i butiken. Pling plong. Pling plong. Hej. Hej. Hey. Hey. Vad gör ni här tjejer? Kreativt kaos just nu. Ja, precis. Vi bygger upp en skapelse av kreativ miljö. Blomstrande fägring. Klipp bort det där. Det kommer ju finnas precis som innan, fast nytt sortiment, men det kommer finnas samma kategorier med snittblommor, krukväxter, uteplant i sommaren, perenner, inredning, bröllop, begravningar, ätbara saker, delikatesser. Ja. Wow. Ska vi avslöja lite sneak peek? Ja. Ja. Gastronomi, heter det så? Gastronomileverantören. Ja. Mm. Aha, och vad är det för en nybörjare som mig? Finns lite allt möjligt sånt här smått och gott som man kan ha i presentförpackningar. Goda teer, konfekt, praliner. Ja, lite sånt smått och gott. Mm-hmm. Och blommor såklart, va? Ja, självklart. Och undrar om jag äter frukost idag. Öbacka boxningsklubb har nu kommit igång med att lära ut självförsvar för tjejer. Något som beskrivs som en blandning mellan boxning och andra kampsporter där tjejer helt enkelt lär sig hantera farliga situationer. Härnösand TV tog sig en tur till Landgrenshallen för att träffa några av eldsjälarna i klubben. Kör vi! 10 minuter, vi tar den vägen. Tänk huvud, axlar, knä och tår, hela kroppen. Får man på stan här, och då kände jag att nu är det liksom ett bra läge att köra igång med det här. Vi har liksom väntat för länge, naturliga skäl med covid och så vidare. Då. Men, så nu är vi här, nu har vi startat. Och utgångspunkten är ju det här då att tyvärr en vältränad kvinna är inte lika stark som en otränad man i regel. Så att vad vi vill lära er ett system som inte har att göra med att man måste vara starkare än någon annan, utan att man ska lära sig att ta sig ut en jobbig situation. Det är vår utgångspunkt för detta. Så nu ska jag visa hur man bryter upp ett lås runt handlederna. Tuva kommer ta tag i mig här. Och det jag vill fokusera på är att bryta precis där hennes fingrar möter varandra. Jag vill fortfarande inget till där, jag vill bara inte interagera. Ja, ja. Precis, testa det. Simma. Där ja, bra, snyggt. Men det blir som och fötterna är i balans också så att du kan ta ett steg bak. Tack för besöket, Härnösands TV. Och ni i Härnösand är hjärtligt välkomna till Öbacka boxningsklubb. Och är du intresserad av att lära dig självförsvar, då kontaktar du boxningsklubben lättast via social media. Sök på Öbacka boxningsklubb. Den här veckan tog vi oss en promenad ner till en salong i stan för att överlämna en vacker bukett. Det är dags för veckans blommor. Veckans blommor, veckans blommor. Veckans blommor, veckans blommor. Hej! Jag vill ge veckans blomma till en fantastisk förebild, både som vän och som företagare. Den glädje, kärlek och energi hon ger överallt betyder jättemycket, inte bara för mig, men för alla runt om henne. Ulrika Sedevall, den här buketten är du så värd. Love you! Det kan regna, det kan snöa, det kan vara precis vilket väder som helst. Veckans blommor delar vi ut i alla väder, så häng på här! Pling plong!
Här kommer Härnösand TV på besök. Ja, det är det. Har vi någon Ulrika här? Ja. Det är du. Ja. Så himla bra. Vi har en överraskning till dig. Alltså jag blir jättesära. Vad som händer? Du ska få veckans blommor. Nej, men vad gulligt. Ulrika, jag blir nästan så jag börjar gråta. Jag vill ge dig veckans blommor för den energi och glädje och kärlek du ger. Oavsett var du är. Love you, kram från Cess. Det är ju fina Cess på boxen. Världens bästa couch. Hon är min bästa tränings. Ja, hon är så fin. Och med, gud vad gulligt. Jag blir jätteglad. Vilken kupp. Så kul. Jättefint. Tack snälla. Ja men tusen tack. Vilken jättekul. Vilken rolig överraskning. Och vem tycker du är värd veckans blommor? Tipsa oss på sociala medier eller på info@harnosand.tv så kanske det blir just din bukett som vi delar ut nästa vecka. Nu ska rom tillverkas i Härnösand och det gäller hela tillverkningen. Inför 10-årsjubileet 2023 växlar romföretaget Friendship Rom upp och börjar destillera sin egen rom. Destilleriet flyttar in i Härnö Hantverksöls bryggeri för att öka samverkan och främja näringen. Inom kort kommer destilleringsutrustningen att tas i bruk och under hösten börjar man utvecklingen av en ny rom som man hoppas ska finnas till försäljning våren 2023. Nu förstärker Härnösand sin roll som skolnav. I Härnösand ligger sedan gammalt Sveriges största skolmyndighet, huvudkontoret för specialpedagogiska skolmyndigheten. Nu flyttar också delar av Skolverket till Härnösand. Skolverket och specialpedagogiska skolmyndigheten får gemensamma kontor på Nybrogatan. Kontoret är myndigheternas första gemensamma, men det ska följas av liknande kontor på ytterligare 8 orter i landet. Stort tack för att du har tittat. Det här var allt från oss den här veckan. Och fortsätt gärna att tipsa oss om det som händer och vad du har på gång runt om här i Härnösand. Det gör du på sociala medier eller skickar oss ett mejl på info@harnosand.tv. Och nästa program det får du klockan 9:00 lördagen den 24 september. Vi önskar dig en härlig helg.